Hur kan man vara så dum i huvudet att man eldar upp sitt långa, fina skägg? Ja, låt mig svara med några andra frågor. Varför bygger man en dimmaskin för 200 000 kronor i en rondell? Varför flyttar man en varg 4 gånger om den går tillbaka varenda gång? Varför jagar EU efter Storsjöodjuret? Varför betalade Arbetsförmedlingen 125 000 kronor för en debattartikel som var så dålig att den inte kom in i tidningen? Och varför värmer en kommun upp en sjö 5 grader? Vi är ju väldigt naiva i Sverige och när jag kommer tillbaka från FN, från New York, från Kosovo så finner jag att Studio 1 håller på i 2 dagar och pratar om man ska få ta sig med sig äpplen till skolan eller inte så tycker jag att det är ganska hemskt faktiskt. Varför renoverar Falun 2 hoppbackar för 100 miljoner kronor fast det bara finns 5 backhoppare i kommunen? Men det är klart att det också finns exempel där man satsar skattepengar utan att riktigt tänka på att det här är faktiskt skattebetalarnas pengar som vi använder. Och de kanske inte egentligen tycker att det här är världens viktigaste grej att göra med deras pengar. Varför köper en politiker en bro på Blocket som är 2 meter för kort? Hallå, det är inte dina pengar. Du kan inte bara slösa bort det på vad som helst. Jag har samlat 365 exempel på slöseri med dina skattepengar i en bok. Låt oss börja med nummer 362. Alltså man tror ju inte det från utsidan, men det här är faktiskt en kommunal fastighet. Karlstad kommun, de köpte det här huset för 3,1 miljoner kronor. Det var ett ordentligt överpris, men man ville få bort Hells Angels till varje pris. Det gick så där. Kommunen glömde nämligen bort en liten, men viktig detalj. Per Samuel Nisser, hur kunde det här ske undrar man ju att Hells Angels blev kommunal hyresgäst? Ja, alltså bakgrunden till det är ju att det finns en kamp, ett ställe, en fastighet där Hells Angels har funnits rätt många år. Och för ett år sedan, lite drygt ett år sedan, så ville polisen att vi skulle hjälpa till att köpa den fastigheten. För de sa att det skulle hjälpa polisen i deras arbete att jobba mot kriminella organisationer och den typen av så att säga, grupper som finns runt om i Sverige men även här i Karlstad och konkret. Vem är du? Ismo Salmi, advokat för Solstadens Motorsport. Också kända som Hells Angels. Också kända som Hells Angels, ja. Som nu är kommunal hyresgäst. Ja, de har blivit en kommunal hyresgäst, detta på grund av kommunens sjabbel. När tingsrättens dom kom med konsekvensen då att Hells Angels blir kommunal hyresgäst och dessutom med 3 miljoner i fickan. Hur kände du då? Alltså jag är inte så överraskad. När vi gick in i det här för ett år sedan så sa vi mycket tydligt att börjar vi jobba på det här sättet, att på olika sätt hjälpa polisen i det här arbetet, i det här fallet att köpa en fastighet, då kommer det säkert bli massa krångling. Det är ju så lätt som kommunalråd att sitta och peka finger och titta, det där är en kriminell klubb, de ska vi bli av med. För grejen är den att det finns ingen kriminalitet i Hells Angels. Men om det kändes så, varför var man inte noggrannare i hur uppsägningen gick till? Ja, det vet vi ju i och för sig juridiskt inte än vad det är som är det rätt eller fel. Ja, det första som slog mig var att nu är det någon stackars kommunaljurist som kommer få fiskarna varma när kommunalrådet kommer att ställa lite frågor. Vad får ett sånt här misstag för konsekvenser för den tjänsteman som har fattat beslutet? Misstag vet vi ju inte än förrän juridiken har sagt sitt. Ja, tingsrätten har ju sagt sitt. Ja, men då kommer det att prövas igen i en högre instans, just den frågan. Och det finns andra processer också. Så att jag ger mig inte in i tolkningar och spekulationer utan det får ha sin gång. Vad var det man missade? När man säger upp en lokal hyresgäst, då ska man ta med en mening i uppsägningen där det står att om man vill ha skadestånd på grund av uppsägningen så ska det hänskjutas inom 3 månader till hyresnämnden. Och det här fanns inte med? Nej, det fanns inte med. Och det såg du på en gång? Ja, det såg man ju. För det är ju det som man automatiskt tittar efter. Och jag menar, har man överhuvudtaget nosat lite grann på hyresrätter så är det det som man tittar på. För säkerhets skull så tar man alltid med en sån. Så nu är alltså
Hells Angels kommunala hyresgäster och de har redan börjat ställa krav på renoveringar. Vad är det för brister det handlar om? Det är allvarliga brister, det är taken som måste lagas, det är fuktskador i väggar, det är fuktskador i golv, skadade trappor, så att det är dyrt. Ska man skratta eller ska man gråta? Ja, man bara tar sig för pannan över kommunal dårskap. Men om man är advokat så kan man i alla fall skratta hela vägen till banken. Ungefär så, ja. Inga-Britt Ahlenius, om jag säger slöseri med skattepengar, vad tänker du på då? Då tänker jag nog framförallt på Gustav Möller, en gammal socialdemokratisk socialminister som har sagt att varje ineffektivt använd krona är en stöld från de fattiga. Stämmer det idag också? Det stämmer idag också, och det skulle ju naturligtvis vara någonting som framförallt de kommunala tjänstemännen tänkte på varje dag i sitt värv. Om du har tagit de här pengarna av människor eller anförtrotts det av andra som har tagit det av dem, då ska du banne med se till att det är någonting du satsar på som de personerna som har betalat tycker är mer värt än de pengar de betalade för. Annars så har du inte skött ditt jobb ordentligt och då borde du skämmas för detta. I det här huset bakom mig så låg det förut en strippklubb. Det tyckte inte kommunpolitikerna i Jönköping var så bra. Så de köpte huset för 3,1 miljoner kronor. Strippklubbsägaren, han tog de här miljonerna och öppnade en ny strippklubb. Fast i centrala Jönköping, mitt emot en skola. Smart. Här i Kristianstad finns Sveriges lägsta punkt, 2,41 meter under havsytan. Och här finns också vad som kallats ett av Sveriges häftigaste byggprojekt. Ett hus på pålar. Här ute i vattnet så ligger ett stort trähus som ska se ut som ett rede i vassen. Det här är ett så kallat naturrum som ska fungera som en port till naturområdet. Kostnaderna för det här spektakulära bygget, de blev dubbelt så höga som beräknat. Omkring 90 miljoner kronor. Varför då? Jo, ett skäl det var att man hade underskattat kostnaderna för pålning. Ja, pålning. Trots att själva idén var ett hus på pålar. Det blir ju lätt dyrare än beräknat. Och huset på pålar, det är inte det enda som har blivit dyrare än beräknat i Kristianstad. När kommunen bestämde sig för att bygga en ny arena så skulle det kosta max 250 miljoner kronor. Men det blev dubbelt så dyrt, 1,5 miljard. Det är ju ganska mycket pengar, så inte konstigt att Kristianstad tvingades höja sin kommunalskatt till en av Skånes högsta. Så den kommunala verksamheten omfattar ju 70% av den offentliga verksamheten. Merparten av den offentliga verksamheten bedrivs av kommunerna. Och det är också så att de flesta medborgare i vårt land betalar bara kommunal inkomstskatt. En tredjedel av medborgarnas inkomster går till den kommunala verksamheten. Jag tror att det handlar om att man inte riktigt tänker när man gör en statsbudget. Så tror inte jag, då sitter man inte och tänker så här, nu ska vi hantera skattebetalarnas pengar. Utan man tänker att det här är statens pengar och de ska vi se till att de används på ett sätt som vi tycker är bra. Det här är infarten till Landskrona.
Kommunen ville att man skulle få ett trolskt intryck när man kom hit. Så man installerade en dimmaskin i den här rondellen för 200 000 kronor. Det var bara ett problem. Det blev dimmigt. Och det är inte så bra i en rondell. Så kommunen tog dimmaskinen ur drift. Sen satte man den på plats igen, fast den här gången utan dimma. Så en dimmaskin utan dimma för 200 000 kronor. Det ger ju ett trolskt intryck av Landskrona. Grundproblemet är väl att man inte riktigt ser var pengarna kommer ifrån. Föreställ dig själv att du plötsligt får en oändlig tillgång till pengar. Du gör av med pengarna idag, imorgon kommer det nya. Du gör av med pengarna då och så kommer det nya i övermorgon också. Och då är det klart att du skulle slappna av lite i ditt förhållningssätt till pengar, ditt förhållningssätt till resurser. Och jag tror att väldigt många i den offentliga apparaten, politiker och tjänstemän, de har ett förhållningssätt till skattemedel på det viset. Eftersom det inte är de som tjänar ihop pengarna, det är inte de som tar riskerna och jobbar övertid för att skapa pengarna på det viset, så finns det också den här lite avslappnade attityden att det kommer nya pengar så småningom och då måste man inte vara riktigt lika noggrann som om det var ens egna pengar. Ja, men då tänker man så här, de här pengarna finns här i budgeten, vi ska spendera dem. Och en gång var det ju några miljarder kvar under utgiftstaket då, som man säger. Alltså några miljarder till som man kunde ha tillåtelse att göra av med innan årsskiftet. Det var bara några år sedan. Då bestämde regeringen att man skulle ta de där pengarna och lägga i en utvecklingsfond i Norrland. Behjärtansvärt ändamål kan man tycka. Det är ju viktigt med utveckling i Norrland och nya företag och så. Å andra sidan var ingen där som hade bett om de här pengarna. Jag försökte fråga då, var kom initiativet ifrån? Är det så att det har varit ett hårt tryck på er att ni ska införa den här fonden för att det finns massor med företag där som vill starta men som inte får pengar? Är det så att det finns något särskilt ni har tänkt er att de här ska användas till? Nej, det fanns ingenting sånt. Utan enda incitamentet, eller liksom det som fick igång det där, var att det fanns lite pengar kvar under utgiftstaket och någon då kom på att ja, men Norrland, det blir bra. Ja, slöseri med skattepengar är ett väldigt stort problem. Av det enkla skälet att slöseri, det är ju att vi använder någonting som vi värderar högre till att skaffa oss någonting som vi värderar lägre. Det vill säga att det för oss längre bort från allt vi vill åstadkomma, de mål vi vill uppnå. Och när man gör det med skattepengar, då gör man det med någon annans pengar. Det är ju det som tillför en moralisk dimension i det hela. Det är inte ens egna surt förvärvade slantar, utan andras. Allting börjar med en idé, eller hur? Och idén till koggarna i Malmö, den föddes här på Fotevikens museum i den här vikingabyn. Det här är vikingabyn i Foteviken. Ja, ingen riktig vikingaby utan en låtsas vikingaby som kostat skattebetalarna miljontals kronor. Ja, till och med hundratals miljoner kronor. För eldsjälarna här, de kom på att skattebetalarna skulle finansiera bygget av 2 kopior av medeltida skepp. Det är ett fantastiskt skepp det här, måste jag säga. Vad sa du? Ja, vi håller på att reparera lite grann här nu. Så det är ständigt underhåll på den här. Så. Men du var med och byggde den här från början? Ja, det var jag. Vi började väl 1999. Det var klart 2003. 15 år i år. Just det, ja. Stämmer.
Varför byggde man kopior på medeltida skepp? Ja, det var ju ett arbetslöshetsprojekt från början, så Malmö stad frågade om vi hade något projekt som vi kunde tänka oss, och så ja, vi kan ju bygga några koggar, och då fastnade Malmö på det, och så gick man med på det, och så satte vi igång och byggde dem. Tanken var att de här båtarna skulle locka turister till Malmö. Istället så gick båtarna med miljontals kronor i förlust. Kostnaderna blev lite höga, tyckte Malmö stad. Hur höga? Men kultur, ja, det har jag ingen aning om. Jag har inte något med ekonomin att göra precis. Och när de 2 båtarna kostat 138 miljoner kronor, då bestämde sig Malmö stad för att försöka sälja dem. Det var bara det att marknaden för kopior av medeltida skepp, ja, den är ganska begränsad. Och hur mycket såldes de för? 100 kronor. Ett bra pris. Jättebra pris. Det köper man inte många båtar för, inte ens en gummibåt. Och här fick man 2. Här fick man 2, ja. Så kommunen i Malmö, de sålde de här 2 båtarna för 100 kronor. Hallå, det var Daniel. Hej Daniel, Martin Borgs heter jag. Hej Martin Borgs. Hej, du, jag är dokumentärfilmare och ringer dig med lite frågor kring de här koggarna som du var med och sålde. Ja, precis. Du ringer vid helt fel tillfälle. Men om du ringer med ett par veckor så har jag tid. Hur kan man sälja ett par båtar som har kostat 138 miljoner kronor för 100 kronor? Det är jättelätt för politiker att gå omkring och skapa arbetstillfällen och fototillfällen genom att klippa band, genom att inviga någonting, genom att berätta här har vi verkligen satsat på någonting. Men det är väldigt svårt att se vad hade blivit av annars om de här pengarna hade fått stanna i medborgares fickor och de fick använda sin samlade skaparkraft, sin samlade sociala intresse, sin medkänsla, sitt intresse för hembygden för att skapa det de tycker är viktigt. Vad hade vi haft där istället? Vi har ingen aning och vi kommer aldrig få reda på det. Ibland känns det som att en kommun gör vad som helst för att sätta sig själva på kartan. Karlstad, de valde till exempel att sponsra dokusåpan Värmland Forever i TV3 med 150 000 kronor. Kommunen ville nämligen visa att Karlstad var mer än bara skog, hike och Bengt Alsterlind. Hej Victoria. Hej Victoria, det här var Martin Borgs. Hejsan. Hej du, tack för att jag fick ställa några korta frågor till dig. Ja, det är lugnt. Då ska vi vända på dig. Okej. Så, baksidan är inte lika farlig. Åh Jesus, där nere kändes det rejält. Det jag är nyfiken på, det var ju det här när kommunen först gick in och sponsrade för att man tyckte att Karlstad förknippades lite för mycket med Bengt Alsterlind och skog. Och sen så blev de upprörda i efterhand. Jo, precis. Och det kändes ju lite skumt. Ja, det kändes som att de sköt sig själva i ryggen liksom, istället för att stå upp för att vi har gjort ett program som liksom är rent... Alltså det var inget sexistiskt på det viset. Det blev skandal redan i första avsnittet som bjöd tittarna på underlivsvaxning. Är det många män som gör det här? Kör ner liksom? Nej. Har något som hänger och dinglar och sånt. Jag tänkte mer om man tar partiet över liksom. Jag tycker att all publicitet är bra publicitet. Det har ju uppmärksammat på alla konstiga plan liksom, och folk har ju sett att det är en schysst stad och alla vet till exempel nu när André gick vidare och var med i Farmen och Let's Dance och allting. Jag menar, det drar ju folk hit också. Det sätter ju Karlstad på plats på kartan. Ja, det här sätter Karlstad på kartan. Mm. När Karlstad utvärderade sin satsning, då visade det sig att den här dokusåpan hade gett Karlstad, citat, mycket negativ publicitet under 2 månaders tid. Slutcitat. Välkommen till Götene kommun. Hej, Martin Borgs heter jag. Ja, hejsan. Hej, du, jag har lite frågor kring medeltidens värld. Ja, Vem kan jag tala med då? då ska vi se här lite. En av de viktigaste uppgifterna för varje kommunalpolitiker, det är förstås att sätta kommunen på kartan. Det här är Götene i Västra Götaland och i början av 2000-talet då kom det många turister hit. De ville gå i Arns fotspår som det hette. Arn, det var en påhittad figur i en riddarroman om medeltiden. Det är upptaget hos anknytning 860-10. Idag så känns det ganska länge sedan, men på den tiden så, ja, då kunde det vara fullt av bussar utanför kyrkorna här i trakten.
När sen böckerna om Arn skulle bli till film, då började kommunpolitikerna att drömma. De hade nämligen hört att filmerna om Sagan om ringen hade lockat massor av turister till Nya Zeeland och tänkte att wow, filmen om Arn, de kommer väl göra samma sak fast för göterna. Vill ni prata med en telefonist? Var god dröj. Omkoppling sker automatiskt. Så kommunen tog över rekvisitan från filminspelningarna och byggde en så kallad upplevelseanläggning. Smart. Ni kopplas nu till telefonist. Medeltidens värld öppnade 2008 och skulle locka 50 000 turister om året hit till Götene. Det skulle vara en försiktig beräkning. Välkommen till Götene kommun, sökt på Åsa Karlsson. Ja, Upptaget står det på anknytningen. Vill du dröja? gärna. En inte så försiktig beräkning, det var att medeltidens värld bara skulle kosta kommunen 7 miljoner kronor. Det blev nämligen 100 miljoner kronor. Och det här är vad man fick för pengarna. Åsa Karlsson? Hej Åsa, Martin Borgs heter jag. Ja, hej. Jag gör en dokumentärfilm om slöseri med skattepengar. Och då var det svårt att undvika medeltidens värld. Jaha. Vad var det som gick fel enligt dig? Ja, alltså det är en jättelång historia. Det går inte att ta det på telefon. Hallå? Ja, hej Bert. Martin Borgs heter jag. Hej. Hej, jag är dokumentärfilmare. Och du kanske minns mig, jag gjorde några inslag som sheriffen för dig när du hade ett eget tv-program. Vad vill du dokumentera nu då? Jag står här utanför din borg i medeltidens värld. Jaha, det är inte min borg. Jag har aldrig varit min borg. Det är företagarnas borg i Götene. Ja, okej. Hur kom det sig att du klev in från början? Nej, jag var inne som konsult först. Innan... Sen så gick jag in och tänkte, så gick det åt helvete för dem för första året, alltså det året. Så där tänkte jag driva det i en liten skala med små entreprenörer. Men i och med att vi inte fick byggklar så fick vi inte in andra entreprenörer. Så kapsejsade hela den här grejen. Var du med? Vi gjorde inte ordning lokalerna som de skulle göra till taket, läckte i stallet till exempel. Vi kunde inte ha hö eller någonting där då. Nej, det var inget som fungerade. Och ser du liksom den här historien, tittar du på hur Göteneborna, hur de har det idag, så är de rätt så... De är rätt så nöjda med att vi har gjort den här avvecklingen. Så att det är utagerat nu, känns det som. Så att slår det gräs lite tidigare. Så här är det, jag tror det är 100 miljoner eller. Om du går efter granskningssiffror så kan du ju glömma av det, för de är ju helt ute och cyklar. Hur mycket pengar tror du det handlar om då? Ja, jag vet, 70-80 kanske. 70-80 miljoner, ja det är en hel del det också. Du, det här med att blanda de här gamla medeltida byggnaderna med det här är lite mera, vad ska vi säga, färgglada. Det här är lite mer färgglada. Ja, men det går inte med medeltidsgrejer. Det finns ju inget ställe som har lyckats någonstans överhuvudtaget. Så det är kört, ungarna gillar inte det där. Hur fan tror du att det ska vara barnfamiljer och komma till någon sån? Det var ju första felet de gjorde. Ja, och vad gillar barnfamiljer, det vet ju du. Ja, men de gillar ju Sommarland och Liseberg och den typen och så vidare. Och går det för långt ifrån den så har du ingen chans. Vems är ansvaret? Alltså i slutändan, eftersom det är kommunala pengar så är det alltid politikers ansvar, så kastar det. Jo, och det är det jag är nyfiken på. Att om man satsar 80 miljoner kronor på någonting som tvingas slå igen och som bara blir ett fiasko, då anses det vara rätt i räkenskaperna om man får ansvarsfrihet. Om man anser det. Varför är det så korkat? Alltså vad beror det på? Politiker är inga affärsmän överhuvudtaget. Och politiker kan inte syssla med sånt. Och varför gör de det i alla fall? Nej, men de politiker ska se till att de får tag i entreprenörer som är villiga och ska stötta dem till 100%. Istället för att vara entreprenörer själva? Ja, visst. Och så driva något själva. Du, Bert, tack för att jag fick prata med dig. Ja, bra. Hej då. Hej. Ja, shit. Vad säger man? Vad säger man? Så mycket frågor som man kan få när man... Det är liksom ett sånt jävla mörker.
Problemet är att vi har väldigt lite av ansvarsutkrävande när det gäller helt enkelt för mycket pengar går åt på olika sätt i en offentlig administration. Därför att det är svårt att skapa den typen av regelverk utan att det blir oerhört övervakande, utan att det blir oerhört mycket och många kontrollmekanismer i varje skede. Det är ju därför som jag ser det som viktigt att se till att så mycket som möjligt av resurser som används spenderas av människor som har samlat ihop eller arbetat ihop de pengarna på egen hand. Därför att då finns det naturliga kontrollmekanismer. Men du har inte några tydliga processer för ansvarsutkrävarna. Utan den föreställningen är att man kräver ut ansvar i de kommunala valen, vilket är helt otillräckligt. Och dessutom så har du en process där kommunfullmäktige årligen ska ge ansvarsfrihet till de kommunala nämnderna. Och det fungerar ju inte heller eftersom du har en politiskt vald revision som inte ser till sitt uppdrag i medborgarnas tjänst utan som gör partipolitiska överväganden. Mitt i de djupa värmländska skogarna ligger Hagfors. Det är inget gammalt samhälle utan uppstod när man byggde ett stålverk här för omkring 100 år sedan. När det inte längre fanns jobb på stålverket, då blev det kris. Vad skulle alla jobba med nu? Lösningen hette förstås turister. För 15 år sedan invigdes ett påkostat rovdjurscenter med det internationellt klingande namnet The Big Four of Scandinavia. Rovdjurscentret kostade 40 miljoner kronor och skulle locka 30 000 turister till Hagfors om året. Nej, det blev inte riktigt så. Så kommunen sålde alltihopa till en hembygdsförening för 1 krona. De hade nämligen en lada över mitt ute i skogen. Den här. Låt oss se vad vi fick för 40 miljoner kronor. Wow! Den lyser jag tänd först, det är den släcker du nu. Knappen. Ja, så. Nej, det var... Ja, det ska vara släckt. Så ska vara släckt. Så ska... Hopp. Ja, jag har utvilt tillstånd ett... Nej. Inte längre, ja vad ska jag säga, att jag var ifrån bara meter så här. Oj, då sa jag, vad fin du var. Ja, en varg finns där i alla fall. Tjena gråben. Jag tänker om det här är hon Junselevargen. Hon flyttvargen, du vet, henne som de har flyttat fram och tillbaka. 4 gånger, vad var det? 5 miljoner kronor. Ska vi se, då har vi lodjur och varg och järv. Då är det björnen kvar då. Det där måste väl vara vargen som ylar. Som liksom har ordförande och vice ordförande och så är det en som är elektriker om jag säger. Så det har hållit på med det här. Du, och i år, vad blir det för öppettider i sommar? Ja, det är midsommarhelgen och sen så
Så börjar ju klarhelgen den 5 juli och går 9 dagar. Och annars får man höra av sig om man vill komma och kika. Ja. Och så är det en busslast. En busslast? Ja, där kommer det nu nästa vecka tror jag som han har gäster. Ja. Ja, som sagt, tack så mycket. Tack. Tack. Och vilken vacker dag. I grund och botten tycker jag att det här säger något oerhört hoppfullt om vårt samhälle. Det säger att det finns otroligt finurliga människor där ute. Mängder av entreprenörsämnen som har idéer, som har uppslag till både vad de ska göra och hur de ska skaffa finansiering. Sen har vi tyvärr organiserat de offentliga systemen på det viset att ofta är det lättaste sättet att lära sig vilken byråkrati man ska till, vilka blanketter man ska fylla i, hur man ska fylla i dem med rätt kodord. Och då trillar pengarna in. Men det visar ju också att tänk vad som skulle vara möjligt med all denna kraft, med all denna begåvning. Vi har inte att göra med ett gäng potatissäckar som inte gör någonting, utan vi har ju att göra med oerhört driftiga människor. Tänk vilken skaparkraft som skulle släppas fri om de inte gjorde saker på exakt det sättet som kommunen, landstingen, staten eller EU har bestämt att de skulle göra. Utan istället släpp lös era vilda, galna idéer om vad som ska funka. Men försök styra dem lite mer mot det som människor i allmänhet skulle vara intresserade av. Där det finns köpkraft och intresse att satsa på det. Som så många andra så hade kommunpolitikerna i Hallstahammar en dröm om Hollywood. De förvandlade därför ett gammalt fabriksområde till Sveriges egen drömfabrik. De kallade det Hollyhammar. Men efter bara 4 år så drog sig produktionsbolaget ur alltsammans. Och den spruckna drömmen om Hollyhammar kostade skattebetalarna 100 miljoner kronor. Och idag finns bara några av fasaderna kvar. Svenstavik ligger i Jämtland vid Storsjöns södra spets. Här finns det inte så mycket som lockar turister, förutom en sak förstås. Skottland har kanske Loch Ness, men Jämtland har faktiskt Storsjö och djuret. Så några eldsjälar här i Svenstavik, de kom på idén att myten om Storsjöodjuret skulle kunna locka turister. Men då behövdes förstås en unik spaningscentral, ja ett Storsjöodjurscenter. Den 12 december 2012, klockan 12:12, då invigdes Storsjöodjurscentret här i Svenstavik. 9 miljoner kronor hade man fått i bidrag från EU, Länsstyrelsen, Tillväxtverket och landstinget. Man fick någon slant från kommunen också. Den ekonomiska kalkylen byggde på att 15 000 personer skulle betala 150 kronor var i inträde. Det blev bara 3 000 besökare och då blev det problem. Vad är förklaringen tror du? Att det fanns ju förväntningar om att det skulle komma 15 000 besökare. Ja, dels var det en felberäkning. Eller vi kan säga så här, det där är jättesvårt att veta. Det var jag som skrev ansökan och sen utifrån den statistik som finns hos produkter runt omkring, typ nere i Klövsjö, som har gårdsmejeriet, de har alltså över 30 000 besökare. Och sen Mosgarden hade 30 och nere i Klövsjö, jo men de har också över 20. Så att när vi tittar och Viknäs har över 50 000 besökare och tänkte vi, ja då lägger vi oss på 15. Tyckte vi att det var lågt, men alltså det kommer inte att ligga på mer än, alltså blir det 3 000 per år så det ligger ju där nu så är det bra. Om det hade stått 3 000 besökare i ansökan, hade ni fått pengarna tror du? 300, 400, men vänta, det blir inte 500 där. Det blir väl det va? 50, 100. Och sen inträde? Ja. Inträde hoppar över till. Nej, herregud, det är klart det är ju... Okej, varsågod. Var ni snälla. Ja, Bert och stötta föreningen. Hej. Hej. Hej på dig. Hej, vem är du?
Kurt heter jag, jobbar med Stortjurcentret naturligtvis i föreningsformen Västerviks företagarförening. Vad kul. Ja, jättekul att hålla på och välkomna hit, men jag brukar mest vara på sjön. Så det är jag som har båten ute och jobbar mycket med kameran och det här. Så att det är det som... Har du sett någonting? Alltså jag själv har inte sett mer än indicier, vågor och såna här saker kanske. Men man stannar verkligen upp när man ser någonting och tittar en extra gång. Du tror? Ja, alltså det som jag säger är att vad det är för någonting, det vet man inte. Men när man har sin bästa vän, exempelvis en god vän som kommer till dig och vill prata med dig och berätta om vad han har sett. Någon som du tror, någon som du känner väldigt, väldigt väl. Och han kommer berätta en hårresande berättelse och du litar på den här killen till 100% och har känt den i 30-40 år. På det sättet, inte förstå tror jag man riktigt förstår att de har upplevt någonting, de här som har sett någonting. Vad skulle du säga var framgångsfaktorn? Vad var det som gjorde att ni kunde få det här förverkligat? Nej, det var intention. Alltså att det beslutet tog Tillväxtverket. Det var alltså tekniken som var ny. Det var det som gjorde att vi fick de här över 5 miljonerna för ny teknik. Alltså att vi kombinerade. Vi hade ju aldrig fått pengar för liksom, nu ska vi fånga storsjödjuret. Utan det hade ju att göra med att man beskrev att nu ska vi göra ett interaktivt center. Alltså med den nya tekniken. Det var det som verkligen gjorde att vi fick pengarna och kunde realisera det här. Ja. Just observationsplatsen som vi kallar oss för då. Den finns fortfarande kvar i Stortjurcenter idag. Ja, och berätta, kan vi kika på den? Ja, absolut. Det var lite tekniska bekymmer som alltid. Alltså teknik ute i havet, ute i sjön skapar ju problem. Och det har vi just nu, så bilderna är inte speciellt bra helt enkelt. I morse har vi suttit och diskuterat vad vi ska göra åt det. Och det kommer troligtvis bli 2-3 nya kameror. Framförallt putsa upp de gamla, men 2-3 nya kameror i sjön och sen helt enkelt använda samma lina och kabelöverföring och allting som teknik i övrigt. Och här borta har vi allting som är sparat på Jantlis museum är den som har sparat alla iakttagelser som människor har lämnat in. Här har vi samlat allt det i en datamaskin så man kan liksom bara enkelt klicka på någon av de här punkterna. Kanske där måste vi klicka när jag tänker efter. Av någon anledning så får jag inte fram. Det vill säga här får du fram allting som har med de iakttagelser som människor från 1800-talet, 1700-talet upplevt. Här borta får vi se om det går vidare. Här kan barnen göra sitt eget djur. Och här kan du också börja leka med huvudet lite grann så att det rör sig. Genom gestikulering så kan du få det här gå upp och ta ner och lite sådär. Här står barnen och studsar fram och tillbaka. Här får barnen ta fram ett förstoringsglas. Vad är det som ligger här? Vad är det för någonting? Kan det här vara någonting som är lämningar från långt tillbaka i tiden? Ja, vad är det här? Jag vet inte. Men det kan vara någonting. Och så börjar barnen undra, kan det vara stortjursägg? Ja, jag vet faktiskt inte, men det kan det faktiskt vara. Du har ju lagt ner mycket tid på det här och varit duktig att få pengar till Svenstavik. Hur känns det nu när det inte bidde så mycket mer än en tumme? Det känns ju sorgligt naturligtvis och inte effektivt heller. Man räknar ju med mycket färre besökare nu än vad det var tänkt från början. Och vem är ansvarig för det? Ja, det är styrelsen nu. Det är styrelsen och det är Kurt på ICA. Men jag brukar också nämna när man pratar om besöksnäringen också att om vi har 1000 personer här säger vi på det här centret så skulle det motsvara kanske 100 000 i Stockholm besöksmål. Men vi hoppas och tror på en ökad tillströmning, absolut. Och vi jobbar hårt för det så att sprid det här i alla medier som ni kan så blir vi jätteglada. Tack ska du ha. Lycka till. Ja, det är en sorglig historia. Ja, men pratar du med dem så kommer de ju liksom säga att det är jag som är problemet. Men så är det ju inte. Utan det har ju varit, men det kommer de ju säkert säga. Men det är tråkigt, men det går ju inte. Utan jag har ju liksom ingen möjlighet att göra någonting där längre i Svenstavik.
Utan det är ju att jag får fortsätta och det kanske är fredsföreningen jag ska vara på. Så jag fortsätter med allt det jag lärt och det jag kan. Ja, med parter där det liksom är schyssta puckar, enkelt uttryckt. Ja, du tar med dig det du har lärt till nya projekt? Ja, absolut. Det är jättemycket regionala medel och kunskap. Och... Då önskar jag dig lycka till med dem, Susanne. Ja, tack. Tack. Hej. Jag tror att det är så här faktiskt, att vi betalar ganska mycket pengar till EU i medlemsavgifter. Och så vill man ha tillbaka så mycket som möjligt av dem. Och därför så är det inga länder som vill ifrågasätta de regler som finns för de här regionalstöden. För att alla räknar med att just de ska kunna slita tillbaka en del av de där pengarna. Men när vi får tillbaka dem, då är det krav på 50% medfinansiering. Så vi lurar lite oss själva. Vi tror att de där pengarna på något sätt är en vinst att vi tar dem tillbaka hit. Men då måste vi själva gå in med 50%. Så först har vi skickat dem till Bryssel och så har det varit en otrolig massa byråkrati där som naturligtvis har kostat en massa pengar. Och sen får vi tillbaka dem och då är det de som har bestämt vad vi får göra med dem. Och så kostar det 50% medfinansiering. Så att jag vet inte om det är så smart tänkt egentligen. Hej, Martin. Boris heter jag. Hej. Du, jag var lite sugen på att åka och bada i Prästabadet. Har det kommit igång det här uppvärmningen? Nej. Ja, men värmeanläggningen, skulle inte den invigas i maj? Nej, men det senaste bud är att de ska börja med det där i september. Då får jag väl återkomma då. Tack så mycket. Bra, hej. Det bästa systemet tycker jag är att alla får ut de pengar som de har tjänat. Helt och fullt. Allt ska gå till mitt eget bankkonto. Och sen så får det offentliga höra av sig en gång om året och säga att ja, nu är det dags att betala in. Vilket ju naturligtvis är plågsamt. Det är inget kul. Men det är ju en del av poängen. För då vet man hur mycket det faktiskt är de tar av en. Jag har lekt med tanken på att det här borde man göra ungefär en gång vart 4:e år. Och se till att man betalar in alla de pengarna. Gärna kanske veckan innan man har ett riksdagsval. Därför att då blir det här någonting som man verkligen mentalt har en skarp blick för. När man sen gör valen om vart ska alla de här pengarna går. Då vet man hur mycket man har blivit av med. Arenafebern rasar i landet, men få kommuner lider av en lika hög arenafeber som Östersund. Här har man byggt en ishall för 260 miljoner kronor, en fotbollsplan för 86 miljoner kronor, en skidskyttestadion för 55 miljoner kronor, ett äventyrsbad för 70 miljoner kronor. Samtidigt så har kommunen sparat pengar genom att släcka ner gatubelysningen. Flera av de här nybyggda arenorna, de ligger på ett och samma område, bara ett slagskott ifrån varandra. Är det en slump? Jag frågar Daniel Kindberg, som är mannen bakom alltsammans. Men du, berätta. Det här är ju helt fantastiskt. Jag har aldrig sett så många arenor på ett samma ställe. Nej, det är jättetrevligt. Ja. Det är det. Det har blivit jättebra här, absolut. Är det ditt livsverk? Nej, det är det inte. Det är långt ifrån mitt livsverk. Så definierar jag ingenting. Nej, men du har haft, om vi säger så här då. Utan dig så hade inte det här hänt kanske? Nej, det får väl andra svara för, men det är klart att jag har varit med och bidragit, absolut. Det hoppas jag verkligen. Det är ju många som har varit inblandade i det som har skett och förverkligas här, så att men visst har jag varit absolut delaktig, det har jag. Daniel Kindberg är en intressant man. Han kan nämligen sitta på 4 stolar samtidigt. Först så jobbade Daniel för Peab som köpte den här marken billigt av kommunen. Sen byggdes det här en hockeyarena och som av en slump sitter Daniel i styrelsen för hockeyklubben. Sen byggdes det också en fotbollsarena och som av en slump sitter Daniel i styrelsen för fotbollsklubben. Sen slutade Daniel på Peab och började på kommunen istället.
då köpte kommunen tillbaka marken, fast mycket dyrare. Som av en slump. Du har ju fått kritik för att du nu som vd för Östersundshem köper tillbaka mark som du förfogar över på ditt gamla jobb. Nej, jag har inte mötts av någon sådan kritik. Henry Svensson som jag talade med, han nämnde att det där var väl lite märkligt. Borde du inte ha suttit i karantän emellan? Nej, det vet jag inte om det är görligt eller ens lämpligt att sätta mig i karantän. Det har jag aldrig hört talas om att man gör. Och jag vet inte varför man skulle göra det. Men är det inte märkligt att köpa en fastighet som man alldeles nyss ägde, fast nu sitter man på en annan stol? Nej, absolut inte. Det är ju jättebegåvat och väldigt, väldigt bra. För att? För kommunen. Och för Östersundshem som bolag är ju det ett ypperligt och fantastiskt tillfälle att få en möjlighet nu att infria de ägardirektiv vi har. Så det är ju jättebra. Finns det någon koppling mellan Peabs engagemang i någon av idrottsföreningarna via sponsring och annat och de olika andra affärsmål? Nej, det finns det inte. Överhuvudtaget inte. Utan en tillfällighet att om Peab till exempel sponsrar? Nej, men Peab har sponsrat både ishockeyn och fotbollen. Ja, många föreningar naturligtvis i fotbollen. Det har de gjort alltid. Att Östersundshem nu sponsrar fotbollsklubben? Nej, det är inget märkligt heller. Det här är Gamla Tollaregården. Det är ett äldreboende som ligger 110 meter ifrån Nya Tollaregården. Gamla Tollaregården har ett kök. Det har inte Nya Tollaregården. Så varje dag så måste man forsla mat från det ena stället till det andra. Hur gör man då det? Jo, det kommer en taxibil som kör maten 110 meter för 595 kronor. 2 gånger varje dag, 365 dagar om året. Det blir 500 000 kronor varje år. Samtidigt så sparade kommunen in på färskpotatis till de gamla här. Det var nämligen för dyrt. Men taxiresor för 500 000, det hade man råd med. Det hade räckt till ganska många kilo färskpotatis. All aboard! Hallå, det är Pierre. Hej, Martin Borgs heter jag. Hej. Hej, du, jag är dokumentärfilmare och har lite frågor kring de här mattransporterna mellan Gamla Tollaregården och Nya Tollaregården. Ja. Vem är ansvarig? Det är vår upphandlingsavdelning och ytterst är det kommundirektören som är ansvarig för detta. Det låter ju som en bra affär för taxibolaget det där. Nu är du ju bara dum. Jag har sagt till dig att jag har fått en återkoppling på att vi har en annan prisnivå idag. Ja, den har sänkts från 700 kronor till 595 kronor. Nej. Om du bara fick välja en kontrollmekanism för att minska slöseriet, vilken vore det? Ja, det skulle ju vara att ha en slöseriombudsman egentligen. Som ju inte... Och det är ju fint om det kan funka med privata medel också. Men hur kommer det sig att vi har ombudsmän för precis allting i det offentliga systemet, men inte en slöseriombudsman? Någon som faktiskt går in i alla tänkbara beslut, alla möjliga utgiftsprojekt och kontrollerar. Sker verkligen det som utlovades att det skulle ske? Kostade det verkligen så mycket som det skulle behöva kosta? Om det drog iväg, vem är ansvarig för detta? Alltså vad som är intressant är ju att vi i svenska språket inte har den distinktion som man gör anglosaxiskt mellan responsibility och accountability. Alltså ansvar och att redogöra för ansvar, att vara ansvarig. Det fanns ett begrepp som avskaffades i svensk lagstiftning för några decennier sedan som hette, vadå?
redogöraransvar fanns i den svenska lagstiftningen. Men det finns inte längre. Ja, alltså det optimala är ju då valet. Då utkräver man ansvar. Då har ju hela folket möjlighet att utkräva ansvar. Men för att man ska kunna göra det behövs information. Och då behöver man en fri media och den måste granska. Det är ju jättejobbigt för oss som har varit eller är politiker att media håller på och granskar hela tiden. Men det är ju fullständigt nödvändigt att man gör det. Föreställningen i den kommunala verksamheten är ju att ansvar utkrävs i allmänna val. Och att kräva ut ansvar i allmänna val vart 4:e år är fullständigt otillräckligt för att ställa enskilda tjänstemän framförallt, men också enskilda politiker till ansvar. Därför att valhandlingen riktar sig mot partiet och inte mot en enskild person. Och de enskilda tjänstemännen är ju inte heller berörda av det. Man måste alltså ha tydliga processer för ansvarsutkrävande i den kommunala verksamheten. Och det saknas idag. Ens egna pengar har man betalat för med blod, svett och tårar. Man känner att de kommer någonstans ifrån. Inte alla. Det finns de som har ärvt alla pengar eller kanske vunnit på Lotto. Och där kan man ju också se att man sätter sprätt på pengarna på lite mer lösa boliner. Men i övrigt så har man har kämpat för och man vet vad det kostar i termer av tidiga måndagmorgnar oavsett om man vill gå upp eller ej. Och då tror jag att man tänker noga efter det jag skaffar nu. Är det någonting som är mer värt för mig än det hade varit att ligga och slappa den här måndagmorgonen? När det är någon annans pengar, då har man inte den bilden klar för sig. Då är det pengar som dyker upp och som man sen kan göra av med. Och då blir det inte riktigt lika starka psykologiska kontrollmekanismer. Man räknar inte till 100 innan man gör av med pengarna. Köper en klänning åt din fru på kommunens kontokort. Det blir genast stor skandal, det borde du aldrig gjort. Så blir du medietränad men det hjälper inte alls. Så du får lämna jobbet med en fallskärm om din hals. När någon annan betalar, så kan det ofta gå. När någon annan betalar, är det enkelt att det blir just så. Du behöver ingen deg och ingen strategi. Vem som får betala, det gör vi. Kommunen har en bra rondell men ändå inte fin. Du installerar genast en trådsk dimmaskin. Med dimma och med underkylt är katastrofen klar. Bara en faktura har du kvar. När någon annan betalar är problemet inte ditt. När någon annan betalar ser du enkelt till att du blir kvitt. Du behöver ingen deg och ingen strategi. Vem som får betala, det gör vi. Vem som får betala, det gör vi. Det här är Almedalsveckan i Visby. Här samlas nästan alla politiska makthavare under en skön sommarvecka. Solen skiner, vinet flödar och det bästa av allt, någon annan betalar. Jag ville förstås också åka hit.
Min idé var att skänka bort min bok om slöseri med skattepengar till politikerna i ett avskräckande syfte. Men jag fick nobben av Gotlands kommun. De menade att det var kommersiellt att skänka bort böcker och kommersiella aktörer, de hörde inte hemma på Almedalsveckan. Säkert. Men jag låter mig inte stoppa så enkelt. Så jag åkte hit ändå och öppnade ett slöserimuseum mitt i hjärtat av Almedalsveckan. Och det var inte det enda jag gjorde. Jag är övertygad om att fler skulle bry sig om vad skattepengarna tog vägen. Om de bara visste hur mycket skatt man faktiskt betalar. Faktum är att en vanlig svensk lärare, polis eller sjuksköterska betalar 20 000 kronor i skatt varje månad om alla skatter räknas in. Fast man ser dem inte för de är osynliga. Det vill jag ändra på för en dag. Skattebetalare, välkomna. Jag ber om ursäkt att jag tar er uppmärksamhet, men jag har något mycket viktigt att säga. Det här är ju Almedalsveckans hjärta, Donners plats. Jag blev nekad att komma hit som slöseriombudsman av Gotlands kommun, men jag låter mig inte stoppas så lätt. Om det här är hjärtat, vad är blodet? Blodet på Almedalsveckan, det är någon annans pengar. Det är någon annans pengar som regnar från himlen ibland. Och det kommer alldeles snart att göra. 20 000 kronor. Så mycket som en vanlig svensk betalar i skatt på en månad. 20 000 kronor varje månad för en lärare, polis, sjuksköterska. Varför gör jag det här? Ja, jag har personliga erfarenheter. Jag skulle inte stå här idag om det inte vore för svensk sjukvård. Jag har skattefinansierat svensk sjukvård att tacka för mitt liv. För 12 år sedan var jag här och hade cancer i magen. Jag står inte här om det inte vore för att skattepengar kan användas på rätt sätt till rätt saker. Men de kan också användas på fel sätt till fel saker. Malmö stad kan lägga 138 miljoner kronor på några båtar som man sedan får sälja för 100 kronor för att ingen vill ha dem. Hemma i Falun så ska de renovera skidbackar för 100 miljoner kronor trots att det inte finns någon som hoppar backen. Politikerna måste sluta slösa med våra skattepengar. Och jag tror inte att de kommer att göra det förrän vi börjar säga ifrån. Därför så kommer det nu att regna 20 000 kronor över Almedalsveckan av någon annans pengar. För det här är mina pengar som jag har jobbat ihop. Jag har stigit upp på morgonen, jag har knägat, jag har fått ihop de här pengarna. Och jag tycker inte att det finns något bättre sätt att spendera dem på än att skapa uppmärksamhet för hur mycket skatt vi betalar så att slöseriet med dina skattepengar kan försvinna. Lappar fyllde himlen här på Donners torg under onsdagen när dokumentärfilmaren Martin Borgs valde att spruta ut 20 000 kronor över torget. Mitt i vimlet under Almedalen började plötsligt 20-lappar regna ner från himlen över Donners plats i Visby. Och det var den självutnämnda slöseriombudsmannen Martin Borgs som stod bakom konfettikanonen. Du har precis sprutat ut 20 000 kronor här och kommit tillbaka lite. Det här är ju pengar som jag frivilligt har fått tillbaka från folk. Det är ju fantastiskt. Vad händer med de här pengarna nu då? Ja, de här kommer jag ju fortsätta att använda för att granska slöseri med skattepengar. Gudrun Schyman gjorde ju en liknande för 4 år sedan och brände upp 100 000 kronor för att demonstrera mot låga kvinnolöner. Är det här sättet att göra det? Alltså, hon brände ju någon annans pengar och jag vet inte vad som är lättare att bränna någon annans pengar eller att se sina egna försvinna iväg. Vad tycker du själv? Ja, det sved ganska bra det här, men det värmde ju hjärtat när jag fick tillbaka det. Det är ett billigt pris för att skapa uppmärksamhet kring en viktig fråga. Ibland känns det som att det regnar pengar från himlen här i Almedalen när alla lovar allt till alla. Och jag tänkte, då får man väl göra det på riktigt då. Varför har du en clowndräkt på dig? För att ibland vet man inte om man ska skratta eller gråta när det handlar om slöseri med skattepengar. Det är som en clown på cirkus. Det är ett helt museum här inne med olika exempel på slöseri med skattepengar. Jag tycker, skär bort fettet och fläsk först och sen får man se om det börjar höja eller sänka skatten. Det handlar om personmoral. Alltså är man satt, inte minst om man har höga positioner i staten, så ställs det ju krav på att man förvaltar den här positionen, förvaltar det uppdrag man har fått på ett hedligt sätt. Att man gör det på ett sätt så att man kan se sin farmor och farfar i ögonen när man kommer hem på kvällen. Har man folks pengar, då ska man ha oerhört goda skäl att göra det. Man ska verkligen veta att det går till något bra. Och om det då slösas bort, då har man förverkat inte bara pengar utan också ett förtroende. Förlorar man förtroendet, alltså politik är en förtroendebransch, brukar Peter Eriksson, min gamla kollega, alltid säga. Och det är verkligen sant. Förlorar man människors förtroende så
kan man inte i längden fortsätta. Så är det. Flest soltimmar i Sveriges land har Visby vid Östersjöns strand, där rosor och medeltidshus badar i sommarsolljus. En gång om året så tar det folkvalda väskan och far till stan där man har rest en mur mot dem utanför, eller hur? Om du är politiker är det självklart att du är där i en vecka och smörjer ditt krås på våran bekostnad förstås. Och alla trängs i en hord runt om Niklas Svenssons bord, där alla ses buga i takt. Det kallas för väljarkontakt. Så låt oss skåla för demokratin och gratis snittar och vin. Åland är syrligt och svalt som någon annan betalt. Om du är en PR-konsult då får du jobba för fullt, men det är ett tacksamt kneg, för du reser för kundernas deg. Man måste synas, alla är där. Det är värt varje krona, jag svär. Att sedan ingen alls kom till seminariet bryr sig ingen om. Så låt oss skåla för demokrati och gratis snittar och vin. Åland är syrligt och svalt som någon annan betalt. Är du med i ett ungdomsförbund så sliter du nog som en hund. Delar ut flygblad för att sen till slut få göra sexualdebut på ett liggunderlag på ett golv.